que bara jag vill helt hårt och jag stänga av videon som var en trycker på share-knappen av misstag att stänga av videon. Klantar, tryck mycket på klantarna bara. Tvångstrycka. Knappar av mycket. Jag har klantar så du gasar här. Gasar med det. Gasar inte här. Får du mål om oss i mål? Eller? Fan, jag kunde inte gasa på någon som gasar med mig. Du får se till att gasa. Vad segt det går. Varför går det så segt för mig då? Panna! Tack till F. Eller det. Håll dig F! Ta bort din F jävel. Och så har jag fiktat och fuckat upp med den här skiten. Och här har skiten. Och så har jag den här skiten. I videon. Sen du fuckar alltid upp den här videon. Om den videon här, det var bara skit av det. Blev skit av det. Alltid säga vad. Man kan alltid säga vad. Kom åt tjejknappen. Tryck in i kameran. Tvångstryck in här. Det var dock med matta. Pizza. Det är pizza. Här borta. Här är min. Va? Han då? Hej! Out of bounds. Kraschar. För långt i honom, och jag sa, kom utanför spelet. Trunka. Ska invita er båda två. Böss race. Det är bösslösa race. Det är bösslösa. Svettig! Okej. Okay. Och du skulle av sig heller. Fläkten. Frysvåldet. Och fläkten på blåsvåldet på frysvåldet. Helvete, det är nog en riktig dag.
Det var fasen en lovningsvinspring som helst. Vad är det? Vad är det? Folk. Fan, säkert vad. Pizza. Kör jag. Förstör det så jävla fanskom. Fuck off. Förstör det igen. Du behöver det. Bam. Vad händer nu då? Bromsa för. Vad händer?
Flytta på dig! Flytta på dig! Får inte iväg och förstör! Fan, jag hatar folk som förstör! Flytta på dig, jävlas! Flytta på dig, för helvete då! Block! Hata folk som förstör! Block som förstör. Förstör med flit. Tack. Vad är det här då? Det här är en rolig idé. Kul va? Bara sväng. Sväng! Plantbil. Ska lugga. Det är at the airport. Tape fast knappen. Tape på knappen. Fan, det var det. Flytta bara med det där. Flytta bara! Helvete! Lass! Fuck off! Jul var på att jävlas. Fuck off. Ja, block. Block mig. Ha! Blocka alla förstör. Alla förstör bara med block. Blockade. Förstör med blockade. Sakta dig bara. Förstör. Fuck off. Jävla Sofia. Ska jag jävla tala med dig? Fuck om huvudet. Fuck om huvudet, jävla Sofia. Jävla Sofia. Jag skulle inte göra. Jävla Sofia. Sluta vara med det! Fuck med huvudet! Fuck off! Han blockar dig. Du jävlar, de ligger av. Fan, de jävla sedan. Jävla sedan. Lägg alla sådana, de jävla sedan. Fan. Hata folk som jävlas. Vad är vägen? Sluta med det. Folk som jävlas. Och jävlas inte mig. Ja. Hemmas. Vägen.
¡Dioxo! ¡Kör fortare! Gasa för fan på! Gasa! Gasa för fan! Gasa för fan! Gasa för fan! Gasa för fan! Yes! Och... Fan! Klockan också igen! Vad är det här klockan? Fyra klockan är det! Klockan är faktiskt igen. Klockan är igen. Fan vad klockan är igen! Bara så att det blir här. Klockan är inte. Klockan är det så att det blir igen. Klockan är igen. Klockan är igen. Jag kommer i mål! Jag kommer i mål! Yes! Yep. In i mål! Lalalala. Backa! Det där du säger. Det där ska säga. Kör hårt för fan. Kör fort om bög. Kommer han att hamna i annan race? I den här kvinnor! Kommer han att hamna i annan race? Kommer han att åka in i annan race? Han gick av i form. Han gick av i form. Kör. Ah. Kör. Nej. Kommer han att åka in i annan race? Kommer han att race. Åka in i annan race. Åka in till annan race. Fort! Svettig! Tokig! Toksvettas! Kan du hjälpa dig? Kan du hjälpa dig? Har jag fläkten på? Har jag fläkten på? Tanka! Nu har jag frysat sig lite. Kalt. Det är kallt så det är något som är så. Nice. Sorry. Det bike and run. Den tar vi. Den här tar vi. Vägen rann. Det är min bys inte. Vad lugga. Gud, vad lugga. Åh, det är kul. Det här blir kul. Hehehehe,
Det var roligt. Det var kul. En bevägelse. Det var inte allt det här. Baby, baby, baby. Oh, the game is you. Stop. Let's go. Let's go. What's up? Let's go. Let's go. Come on. Venga, venga, venga. Oh, why are you not? Play your name. Jag har inte. Så att du jagar alltså den här. Det går inte att starta. Det är svårt att starta. Nej, det gör jag inte. Det gör jag. Så play your joining. Please wait. Go to Sakta. So play your joining. So play your joining, please wait. Hello. Yeah, I'm not sure. Fine. We fucked up here. Vamos a ver. Fue un fax también. Para estar bien. Fax. Por favor. Pero es un hombre. Bueno, es un monte. Es un monte. Es un monte. Fel. Bara buggar. Buggar sönder det. Fjällö, funkar det där? Ja. Funkar det där? Säljkuk. Ja. Pippa. Helvete.
Elle est peut-être. Viens, s'appelle Léa, mon gars. Bien, mec. Grande patte. Ouais. Ouais. C'est bon, va. C'est bon, là, c'est bon. C'est le cas, c'est le cas, c'est le cas. C'est le cas, c'est le cas. C'est le cas, c'est le cas. Bögelse. Besickelse. Besickelse. Förbannat! Klockan allting! Uppstressad av klockan allting. Uppstressad av klockan allting. Klockan allting. Okoncentrerad. Koncentrerad. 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 Runka. Besprinkelse. Man ska springa på banan. Banan. På banan. På banan. På banan. Bögelse. Det är beroligelse. Rolighet är det. Berolighet är det. Berolighet är det. Jag får ont i handen att trycka. Ramlar också! Ramlar bara för er! Fan då! Helvete! Move it! Fan, bannade fan då! Flytta på grejerna där i vägen nu! Haha, ramla! Med bögelse. Få ont i handen. Spänntryck. Få ont i handen, spänntryck. Ah, min arm. Min underarm, få ont i underarmen. Spring dig upp hela tiden, varför springer du inte? Spring dig upp. Min arm, jag kan inte trycka längre, jag kan inte trycka längre. Jag kan inte trycka längre. Jag kan inte trycka längre. Satan ont i armen, jag får ont i armen. Min arm, jag kan inte trycka längre. Jag kan inte trycka längre. Fan vad ont i armen. Spring in då, med dig, dumjävel. Mål! Ja! Min arm! Min arm! Spring!
Oh, mi arma. Yes, I'm in there. Yes, I'm on. Per un pesca. Right up. Rump, chiude. Pero esto es él. Sprango, springi da van. A vin da van. A vin da van, van de. Förbannelse. Det var ett ord. Riktigt ord. Åh, Else. Åh, Else. Hur fast är loading screen? Up in chance. Fasta till er, jag saknar sig för fan då. Lossna då. Nu fastnar jag, förbannet, fan!